Gute. So. It's a good old-fashioned warm-up. Mm-hmm. Parkour. Peace, smarter Junge. Geil, harte Finger drauf, ich hab's gefangen, sehr nice. Ja, man, das war mir. Something I've been brewing on. Mm-hmm. Alltså jag sitter och läser en bok samtidigt som jag spelar. Jag kollar bara vilken karaktär det är, så jag vet. Mm-hmm. Det är alltid goda. Thank you.
Jag försvinner ner igen. Det roliga är att jag gjorde en fokus efteråt. Efter att den här inte skulle gå in, men... Ja. Ryggen! Something. Jag får en lång hand och en fin där, Sam. Lite Chandelier-stuk. Mm.
Riktigt gott av Kitty som failar. Han är för fokus och du vet hur crazy jag blir. Han är den enda karaktären som har fokus med folk. Gillar det. Typ såhär, level 1, 2, 3. Men jag tror level 1, 2, 3. Alltså man chargar. Hur får jag? Level 1, 2, 3. Någonting måste han ha, han har väldigt mycket för sig i och för sig. I och för sig är det här 9 till Guys favör. Jag ska bara säga